Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaks med ny video och idag så har jag med mig Pu i Pappelipu. myskvällsprat. Myskvällsprat. Ja, vad tycker du om det? Jo, vars. Det var trevligt. Är det? Vad kan du berätta i det här myskvällsprat? Jag kan berätta att min tv-sänd till Din telefon gamla, urgamla telefon har gått som är 7 år sönder. gammal. Ja, den är äldre än så. Jag tror den är från 2008, när jag har haft Det är den en sån sen. här. Det är en gammal Samsung-telefon. Och nu ser man oss där. Ja. Att den funkar inte. Den kallar ni för tegelsten. Ni gillar bara gamla saker, varför? Ja, den var Nej, fin. den funkar inte. Nej. Nej, it's not funking. Nej. Nej, helt stendöd. Ja. Och det spelar inte roll hur mycket man klickar. Nej. Och det här måste sätta igång, men det funkar inte. Nej, ser ni guys? Tryckte så mycket att det går inte. Nej, försök du. Nu får Nej, det är gå. nog ingen idé. Jo, försök! Hände ingenting. Är det där man i mitten man ska klicka? Nej. Eller här på sidan? Det händer ju inget. Helt stendöd. Hur den Jag har haft den så länge. Ja, jag har haft den i 8 år innan Usch, dess. inte bra. Du måste byta. Den är från Köp 2008. en modernare telefon, inte en sån här. Varför har du en sån här telefon? Du var telefonberoende av den här. Hur? När den inte ens används så mycket sån här. Du Jag kan inte säger... filma sån här med sån här telefon. Min telefon är bättre. Ja, Köp inte, mycket guys, köp bättre. inte sån här skittelefonen. Det är inte Nej. bra att ha sån här. Man Va? måste uppdatera sig. Ja. Och ha en riktig telefon. Vi känner också någon som behöver uppdatera sig också. Ja. Att inte stanna på medeltiden. Vi tänker inte Lämna stenåldern nämna, bakom oss. va? Vi lämnar stenåldern bakom oss. Ja, nu räcker det med det. Och folk bara tänker på medeltiden. För vi måste komma in på att tänka på nuet. Han är aldrig på Det nuet, typ. Straffkille. Jag är så straffkille. är så kille. Ja. Alldeles kille är det. Nej, inte bry dig Nej, jag gör om ingenting! det. Inte bry Pappa dig. ljuger! Jo, du ljuger. Ljuger. Ja. Vad är du för en Men! person? Det här, jag förstör ju hela videon. Jo, förstör du. Nej. Ta din Behöver nog gamla. snart raka sig. Kan man göra det med en sån Nej. här? Ser ut som en rakapparat. Och Puh bara skojar, det är som jag trodde tidigare. Här är han. Och det här är inte en rakapparat, utan Det är det är en en urgammal tegelstenstelefon. som inte funkar. Nej. Funkar inte. It's not funking. Nästa video kanske vi kan göra en purtelefon. Nej. Nej. Det är bajs. Ja, då säger vi gilla. Kommentera. Prenumerera och se på... Nej! Tegelstensklocka. Ring klockan! Nu ring klockan! Nu ring klockan. Och dela den här videon. Det är fan inte medeltiden. Hur tänker ni som jag känner er som tänker medeltiden? Varför tänker ni på medeltiden? Stenåldern? Ja. Inte bra. Nej. Det är nuet! Det är Det är nuet! nu. Ja, exakt. Ja, nu måste vi avsluta videon. Ja, jag är trött. Ja. Är Puh trött? God natt. Och så gott, så ses vi imorgon. Och hur kommer någon annan? Oj, det smittar. Ja, men vi hörs nästa video. Och hur kommer någon annan då? Ja, det gör vi. Ni ser mig imorgon, men ni ser Puh en annan gång. Sen bara kommer upp en god morgon video imorgon igen. Det får vi se. Ja. Ja. God natt. Hej Hej då. då. Hej hej.